Felix recenserar. Hej och välkommen till Felix recenserar. Jag har nu recenserat 4 Barbie-filmer. Mer än vad någon ska behöva utstå. Och de tar aldrig slut. Det kommer hela tiden nya filmer. Och jag får varenda en skicka till mig av folk som vill att jag ska recensera dem. Jag menar, bara kolla på det här. Det här är ju tortyrmaterial nog för att knäcka vem som helst. Och det kommer vara fler. Och fler. Och fler. Och fler. Och fler. Och fler. Men jag tror jag vet hur jag ska dämpa smärtan. Om jag recenserar den sämsta Barbie-filmen av alla så kan det i alla fall inte bli värre. Så idag ska vi göra det. Låt oss börja glo på den underbart dåliga filmen Barbie dagbok. För en gångs skull så är det här inte en story baserad på en saga utan det är ett high school drama. Så de har bara bytt ut en uppsättning klichéer mot en annan. Precis med minst 4 andra Barbie-filmer så vill Barbie bli artist. Men den här gången är faktiskt inte hela filmen en musikal. Ändå ett jävligt steg där, Barbie. Och då behövde ni inte anstränga er ens lite för att dubba om låtarna. Skitsmart ju. Eftersom en huvudpoäng med filmerna är att göra reklam för leksakerna så har de självklart gjort ett helt set med Barbie dagbok merchandise. Bland annat, vad annars, en dagbok. Som knappt går att använda som en dagbok. Halva boken är bara storyn från filmen, men i den andra halvan finns sjukt mycket kul! Man kan fylla i en massa ledande meningar, kryssa idag mår jag bra eller idag mår jag inte bra, skriva några sketna rader om varför man är unik, kanske för att man till skillnad från resten av mänskligheten var dum nog att köpa en jävla Barbie-dagbok, och det finns till och med en att göra-lista. Vad var det nu jag skulle göra idag? Det bästa blir fram till sida 22 i min Barbie-dagbok och kollar. Okej, lämna in skattedeklarationen. Fuck my life. De tidigare filmerna har producerats av Mainframe Productions, men denna är gjord av ett företag som heter Curious Pictures. De fick skapa alla sina 3D-modeller från grunden, och de gjorde verkligen dem med vänsterhanden på 10 minuter medan de blundade. För animationen är flera ligor värre än tidigare. Jag skämtar inte ens. Den här filmen får det här. Vem är det som stör mitt slamrande? Och ser rätt snyggt ut. Så låt oss ta den rosa glittriga tjuren vid hornen och börja glo på skiten. Så kommer vi snabbare fram till terapisamtalet vi ändå kommer behöva efteråt. Filmen inleds med en riktigt low effort musikvideo. Ni förstår vad jag menar, va? Allt är blankt, plastigt och själlöst. Publiken i bakgrunden är bara en sketen stillbild. Och trots att de använt motion capture för att fånga riktiga människors rörelser ser det mindre livfullt ut än den styltiga animationen i de andra filmerna. Barbie måste dessutom ha helt sjuka armmuskler. Hon både håller gitarren och spelar på den utan någon axelrem. Så all tyngd hamnar ju här ute. Så efter lite generisk bra budskapmusik får vi se att Barbie och hennes bandpolare sitter i ett garage och läser lågupplösta skvallertidningar. Jag tror att det står att Anna Bok har mördat någon, men det är jävligt svårt att se. Det skulle bara kunna vara en teckning av en hund. Wow, ni repar stenhårt, ser jag. Bara så du vet så har vi redan repat hela 10 minuter. Vad är det, Kev? Solen går ner. Om man bara stannar på den här bilden så ser man varför hela filmen känns lite off. Kevin står i fel perspektiv, skuggorna faller som om solen var här, väggen är tunn som ett papper och hur får tv-bänken, bordet och Kevin plats på den här lilla ytan? Det är ju fysiskt omöjligt. Filmens första scen och man ser redan hur slarviga de varit. Så nu ska de skynda sig till stranden för att se solnedgången, som tonåringar gör. How do you do, fellow kids? Det är tydligen sista dagen på sommarlovet och imorgon ska de börja andra ring. Ja, jag är redo. Jag har valt ut alla plagg för första veckan och numrerat alla mina jeans så att inte jag skulle råka ta samma par 2 dagar i rad. Annars kan man ju lägga skitiga kläder i en tvättkorg och rena i byrån. Och där är ditt problem fucking löst! Du är riktigt bra på att få oss andra att känna oss helt slöa. Du gjorde 26 filmer den här sommaren, Kevin. 26 filmer på en sommar? Det är väl möjligt om man pumpar ut Let's Play som tar någon timme att redigera. Men filmerna han gjort är extremt tidskrävande stop-motion-filmer. Så att han gjort 26 filmer kan ni bara ta och stoppa upp i röven igen. Skulle inte kalla några kortfilmer med skolmaterial huvudrollerna för en toppen sommar. Ser det inte som en bortslösad sommar. Ser det som att ni samlar energi inför ett härligt skolår. Barbie, du ska vara 16, inte deras mamma. Och gör man 26 stop motion filmer på en sommar samlar man inte energi. Man bränner ut sig för all framtid.
Ska vi förresten inte överhuvudtaget ifrågasätta att någon töntig filmnörd hänger med de här tjejerna? Han är ju uppenbarligen här för att det ska visa att åh, det fanns en kille som gillade henne för den hon var hela tiden. Men någon jävla realism får det ju finnas. Jag önskar att jag blir nyhetsankare på skolans nyhetskanal. Det låter helt fantastiskt, Barbie. Du borde satsa på det. Så där gör ju människor. Jag önskar att jag blir vald till elevrådsordförande. Jag önskar att jag rockar fett som trummis i år. Så använd inte det där uttrycket för fan. Jag ska rocka fett i sommar. Vi klipper sen till nästa dag när Barbie och gänget är på väg till skolan. Och de har tydligen kört från den här raden med bilar. Titta där, en parkeringsplats. Där ser ni. Alltså ni behöver inte ens leta. Skolan ligger ju mitt i världens största parkering. Det är verkligen som att någon bara helt asfalt över en stor jävla slätt och plonkat ner ett enda hus mitt i. Men hur som helst, jag tänkte att om jag har håret uppsatt så får den där intellektuella looken och överlever jeepturna. Alltså det händer så jävla mycket skit samtidigt nu. Man hinner ju knappt registrera var de är och vad som händer innan de klipper till nästa grej. Och varför är snubben som blir high-fived på väg ut från skolan? Varför låter klappljudet som att det är inspelat i en jävla garderob? Och varför är det ingen dörr från korridoren till parkeringen? De har ju inte ens försökt här. De bara gjorde en parkeringsmodell och en korridorsmodell och la dem bredvid varandra. Ja, där var det klart. Att vara kär i skolans snyggaste idrottare är en klyscha. Hela den här filmen är en klyscha och det har inte stoppat där än. Gillar också priserna i bakgrunden. Det är verkligen bara basic geometriska former. Hej Barbie. Hej snygging. Den här gången kommer han åtminstone ihåg ditt namn. Och han försvinner ut till poppisarna. Det är bara en gräsmatta. Jag fattar inte varför det bara är ingänget som får hålla till där. Vet du vad? Du har rätt. Det första jag ska göra när jag blir vald är att avskaffa grupptillhållen. Va? Har den här skolan särskilda avdelningar där bara de coola får vara? Och det är en del av skolans regler. Så hur får man ens tillträde dit? Har du blivit mobbad de senaste 6 månaderna? Nej. Har du bra betyg, men inte så bra att du blir en jävla pluggis? Ja. Ja men okej, välkommen till gänget. Det är bara att sätta sig på gräset. Sen ska Barbie försöka förverkliga sin dröm och få jobba på skol-tv. Det här är ju förresten en riktig korridor, så är det bara vissa som har skåpen utomhus. Anta att det är ett sånt där töntprivilegium. Ni får ha skåpen där det regnar in. Jag var redo. Magister Wexler, jag vill prata med er. Shh. I bilden där hon går in är rummet helt tomt. Sen ser man att där står en lärare som borde ha stått här i den förra bilden. Och jävlar vilken studio den här skolan har. Minst 4 feta kameror och en hel rad dyra studiolampor. Måste ju vara enda skol-tvn med miljonbudget. Men ondjäveln Raquel har såklart inte bara snott killen Barbie Cherry, utan även hennes drömjobb. Det är ju nästan som att hela hennes existens bara går ut på att vara ett hinder för Barbie. Precis som det funkar i verkliga livet. Hur låter det här? Vem är inne? Vem är ute? Och vad är det senaste skvallret? Åh, bryt. Okej, vem sa han bryt till? Det är ju ingen som kan stoppa kameran. Är det ännu en person som är osynlig fram tills vinkeln på den kommer, eller? Raquel, det var strålande. Fenomen nyhetsnalt. Fenomen nyhetsnalt. Fenomen nyhetsnalt. Fuck you. Barbie blir istället utsedd till Raquels assistent. Sa du ja? Det är en början. Till vad? En framstående karriär som dörrmatta? Jag är typ livrädd för att ta risker. Jag är helt klart den tråkigaste personen jag känner. Ja, och det är tuff konkurrens. Alla vet att jag är den spännande tjejen. Tia är den snygga intellektuella. Och du är liksom det jättehäftiga, stabila, godhjärtade limmet som håller oss samman. Det där är snarare en produktbeskrivning av leksakerna än hur man beskriver en faktisk människa. Men ändå, rätt fett att vara limmet som håller ihop av vänskapen. Verkligen det enda du tillför är att vi andra är med dig. Men då får hon ett akut samtal från filmnörden. Hörrni, kolla här. Jag filmar när hejaklacken övar och titta vad som råkade fastna. Varför filmade du hejaklacken, Kevin? Hörrni, vill ni se filmen eller inte? Så de antyder alltså att han smygfilmar skolans cheerleaders för privat bruk. Återigen, varför vill de här tjejerna ens hänga med honom? Han har fått på film att Raquel och snyggpojken gjort slut. Raquel... Har redan glömt dig. Det där är en helt omöjlig vinkel. För att få till den måste han stått med kameran precis intill dem och sen sprungit baklänges upp för läktaren. Vilket de borde ha märkt. Kevin, det här är fantastiskt. Nej, det är fysiskt omöjligt. Lite senare stöter Barbie på snyggpojken vid hennes skåp.
Jag måste lägga på. Hej då. Åh, Todd. Hon ser inte honom för hon står bokstavligen en halv meter ifrån honom. Hon skulle behöva något av de 47 Barbie-glasögonsätten. Ah. Du får ta näsan i böckerna och leva lite. Du är den första som har fått mig skratta idag. Det här var på riktigt allt som krävdes för att han skulle bli intresserad av henne. Och lite senare sitter de och snackar på läktaren. Jag trodde det knappt. Todd och jag hade ett riktigt samtal. Om jag låter en tjej trampa på mig, hur tror du jag skulle klara mig mot ett gäng 130 kilos försvarare? Tänk om hela motståndarlaget dumpar mig på samma gång. Hur ska jag klara det? Barbie ringer sen sina vänner och berättar om den fantastiska kvällen. Men låt oss ignorera vad de pratar om och bara fokusera på hur det ser ut hemma hos dem. Körde han det hem? Men det var helt klart en chans. Det ser ut som att hon har en nallebjörn uppspikad på väggen. Och den andra tjejen har som enda dekoration en bild på ett trumset och två glittriga stjärnor på en anslagstavla. För så ser det ju ut hemma hos människor. Sen har Barbie och filmsnubben filmkväll. Jag är full av inte så halvtoka idéer. Det är ett av skälen till att du gillar mig. Jag trodde det var för att du är givmild. Jag är en komplex kille. Ordet komplex hör inte hemma någonstans i en Barbie-film. Och vem fan säger sådär om sig själv? Vilken rulle tog du med, Komplexo? Ninjornas natt. Ja. Den är för mycket hans sidekick liksom bara. Sen ska Barbie börja jobba på skol-tv. Ah, Todd. Jag är ledsen, Todd, men hennes majestät vill inte träffa dig. Bra, för jag vill träffa dig. En chans att gå på höstbalen tillsammans med Todd, hennes drömkille. De har så jävla bråttom till nästa scen att den förra knappt hinner tillföra något. Om Barbie bara nämnt det här under telefonsamtalet, Todd och jag ska på höstbalen tillsammans, så hade de kunnat skippa båda de två efterföljande scenerna och de hade fått fram exakt samma saker på ett smidigare sätt. Det här är inte heller något som händer en gång. Det återkommer under hela filmen. De har en massa korta scener där ingenting händer som de klipper snabbt mellan för att ge illusionen av att det är mycket på gång. Men egentligen är det bara ett sätt att fylla ut tiden. Så om ni tycker att jag hoppar mycket mellan olika scener, så vet ni varför. Ett kolla på snygga killar-montage senare så är Barbie & Company i ett helt dött köpcentrum. Du är ihop med skolans snyggaste idrottare. Vi är inte ihop. Vi ska bara gå på höstbalet tillsammans. Vad är det där för jävla läte? Ska du föreställa ett skratt? Ska hon vara glad? Alltså, vad fan är detta? Jag måste hitta en klänning som säger jag är en cool, hip, superkul tjej med en gåtfull sida. Det här låter som att det skulle kunna vara pitchen för hela filmen. Vi vill ha en film som målar upp Barbie som en cool, hip, superhäftig tonåring med en lite gåtfull sida. Men vad ska innehållet vara då? Vilka karaktärer ska vi ha? Vilken story? Och... Jag bara slänger ihop något skit, jag bryr mig inte. Nu shoppar vi loss bara. Men Raquel är också i affären. Hon ser att Barbie är glad och tänker sätta stopp för det innan det går för långt. Hon ringer till Todd som ringer till Barbie och tar tillbaka baldate-inbjudan. Nej, det är såklart jag fattar. Det är bara en bal, eller hur? Hej då. Todd har ju verkligen ingen egen vilja. Du ska inte vara ihop med Barbie. Jag ska inte vara ihop med Barbie. Du ska vara ihop med mig. Jag ska vara ihop med dig. Hej Stephanie. Jag tar den här. Ha det bra. Jag kan inte låta dig lämna butiken helt surmulna. Då kommer ju folk att tro att den här butiken är helt tråkig. Ja, jo, för en butik som är inredd som en jävla väntsal på ett sjukhus med lite julstjärnor här och var är ju så jävla inbjudande till att börja med. Så kassörskan ger dem gratis armband och Barbie får en dagbok med ett magiskt lås och en jävla massa foreshadowing till ingen extra kostnad. Bara dra den över låset. Du kommer förvånas över vilken kraft dina tankar har. När du skriver ner dem så kan fantastiska saker hända. Dagen därpå har de kemi. Och då talar jag inte om skådespelarna, för de har ju noll kemi. Haha! Den du, den nästan skrev sig själv i skämtet alltså. Courtney, på lektionerna sminkar vi oss inte. Ge mig det där. Tur att jag alltid har ett extra. Säger hon högt och tydligt när läraren står precis bredvid. Och Barbie är ju såklart inte bara snygg, världens bästa vän och tror på sig själv, utan bäst i klassen också. Någon lyckades med att få 97 rätt. Ett stort grattis, Barbie. Nu när hon inte har Todd, så är skolan den hon har. Oh. Nu när hon inte längre är ihop med den viljelösa plastmänniskan Todd, kan hon ju satsa på sin framtid istället. Ha, jävla loser! Sen sitter hon och grätar bläck i sin dagbok.
Kära dagbok, hela den här veckan har varit usel. Jag önskar bara att jag kunde visa Wexler att jag också är spännande. Och det är då nu som dagboken ska visa sin magi. Jag måste komma ur det här. Förlåt mig. Förlåt mig. Åh, ursäkta. Jag har dig. Provspelningen för höstbalen. Det här ska på fullt allvar föreställa dagbokens magi. Hon skrev att hon ville imponera på Wexler och det gör så att... 1. Någon går in i henne, smäller ner alla hennes böcker och bara går vidare. Ge aldrig den jäveln körkort alltså. 2. Armbandet fastnar på något sätt i snubbens väska, så det måste verkligen ha slitits av med stor kraft från Barbies handled utan att hon ens märker det. 3. Hon måste springa genom hela korridoren efter snubben som hon borde hunnit i kapp efter några meter. Och 4. Armbandet skjuts iväg och glider som en jävla curlingsten fram till postern som löser Barbies problem. En poster hon antagligen skulle ha sett förr eller senare även om hon inte skrivit ner sina tankar i dagboken. Med andra ord, de tog det lataste och mest forcerade sättet att föra storyn framåt på och försöka ursäkta det med magi. Ursäkten godtas inte. Du anmälde oss till vadå? Vi har ju aldrig spelat inför någon. Men det kan vi. Och så får Wexley se att jag kan vara tuff och spännande. Och för en gångs skull så blir någon annan än bara tjejen som höjer medelsnittet. Medelsnittet är inte ett ord. Och det här gör det ju verkligen övertydligt att hennes vänner bara är med som rekvisita. Vi ska spela för att jag ska se bra ut. Seriöst, att Tia vill bli elevpresident nämns bara i förbigående några gånger och vad den andra tjejen har för storyline kommer jag inte ens ihåg. Så jävla överflödig är hon. Ja, just det. Jag glömde nästan att jag är osynlig. Tack för påminnelsen. Anytime. Okej. Men om vi ska göra det, så måste det göras rätt. Vi måste öva varje sekund. Jag vill inte göra ett halvbra jobb. Och efter det här övar de en gång i hela filmen. Så det blir inte ens ett halvbra jobb. Då gör vi det! Yes! Åh, fint! Gruppkram, jag kom verkligen in i rätt ögonblick. Ja, så ni kramas, tjejer. Man får inte vara med på ett hörn. Alltså, varför har de gjort killen som är kär i Barbie till den mest creepy karaktären i hela filmen? Charm ska provspela för att få gigget på höstbalen. Wow, friskt vågat. Det låter bra. En gruppkram med Kevin? Inte? Tungen att fråga. Alltså, vad är du för jävla varelse? Lite senare får vi se att Raquel missbrukar sitt jobb på skolteven till max. Varför inte göra en story om bästa pedikyren inom gångavstånd från skolan? Och jag gör researchen. Jag får gratis pedikyr i en hel månad. Är man skurk i en Barbie-film kan man bara ha dåliga egenskaper. Minsta lilla hint till nyansering och man hamnar i soporna direkt. En liten grej dock. Det finns väl ingenting på gångavstånd från den här skolan? Det ligger ju mitt i ett jävla hav av asfalt. Åh, Barbie! Jag kommer göra researchen till mitt nästa reportage själv, så du kan slappna av lite. Ärligt talat så ser du ut att behöva en paus. Häftigt armband. Jag har lite svårt att fokusera på det som händer nu, för bara titta på dem i bakgrunden. Det ska föreställa att de äter, men de rör ju inte ens maten. Flera av dem ser ut att hugga sig själva i ansiktet med osynliga bestick. Vad fan är det som händer? Och bli totalt rådissad gav dock Barbie en idé. Vem på skolan skulle inte vilja veta vad som gör dem populära? Populära? Ett reportage? Inte bara ett reportage, en ingående studie. Ja, det hade ju varit ett intressant ämne att utforska. Ni hade ju kunnat visa hur svårt det är att infiltrera en korrupt organisation för att avslöja den utan att själv behöva göra allt det som man vill motverka, fast invasion som även barn kan förstå. Men nu är ju det här en Barbie-film, så det kommer ju bara sluta med. Det viktigaste är inte att vara populär, utan att tro på dig själv. Så det är inte ens lönt att ni försöker. Vi klipper sen till den enda bandövningen i hela filmen. Wow, det där lät faktiskt ganska bra. Nah, jag kvaboterade övergången. Kvaboterade? En kombination av kvadd och sabotera, Kevins påhitt. Okej, alltså det här är ju bara fucking löjligt. Och menar du att du medvetet saboterade övergången? Kevin McCreep kommer att lämna sin filmkamera som Barbie behöver till reportaget. Så vadå, hon kan inte låna någon av skol-tvs 14 proffskameror utan får nöja sig med en jävla camcorder. Kevin, jag vet inte hur jag ska tacka dig. Tja, jag hörde någon nämna kakor när jag var på väg in. Ah, jag går och hämtar fler. Blev du precis kär i henne? Ursäkta, va?
Blev du precis kär i henne? Du tittade lite på henne. Blev du precis kär i henne? Det där kan vara den dummaste meningen jag hört i år. Tjejerna lovar inte säga något till Barbie och vi klipper sen till nästa dag när hon ska börja intervjua de populära till reportaget. Ursäkta, men bjöd vi in dig till den här konversationen? Nej, det var bara det att du nämnde mitt armband häromdagen, Regen. Ja, just det. Ja, armbandet är jättehäftigt. Fast va? Hon var väl sarkastisk när hon sa det? Eller menade de att hon gick fram till Barbie direkt efter att Raquel rådisat henne och helt oironiskt sa... Häftigt armband. Japp, det är det de har tänkt. Alltså det här är ju korkat bortom alla rimliga gränser. Hon hinner dock inte intervjua dem och på kvällen sitter hon och skriver dagbok och gör läxor. Hur är det möjligt att jag inte har någon överstrykningspenna? Läppglans. Ja, kletigt, men det funkar. Kolla in det här. Det är en överstrykningspenna. Tror du, ja. Läppglans! Men vänta, gjorde hon det nu under natten? Hon måste ju lagt ner en jävla massa tid på den för den sitter ju ihop helt sömlöst. Så nu kan trummisen sminka sig hur mycket hon vill på lektionen. För det är ju inte alls suspekt att hon målar läpparna med en jävla överstrykningspenna. Hur fräckt var det inte? Han märkte ingenting. Nej, det kanske han inte gjorde, men han borde verkligen ha gjort det. Det blir dock ännu dummare. För det är de här läppglanspennorna som gör så att Raquels polare vill börja hänga med Barbie. Tror inte du att du kan göra det till mig? Jag antar det. Det hade varit toppen. Förresten, de kommer över ikväll. Du kan komma förbi och snacka. Messa mig senare. Vi ska repa ikväll. Jag vet. Men om jag går hem till Reagan så kan jag intervjua dem för mitt reportage. Kan vi skjuta upp repet typ en timme? Okej, först. Varför lämnade Reagan ett papper till Barbie? Hon håller det i resten av scenen och sen syns det aldrig igen. Var det en skriftlig inbjudan för att komma och hänga med henne? Och varför är inte Reagan presidenten Reagan? Jag gör typ en nyhetsgrej och jag undrar om jag kunde få intervjua er. Mr. Gorbachev, tear down this wall. Barbie har dessutom fått kärleksbrev från Kevin, eller förlåt, en hemlig beundrare. Ditt hår är så blankt. Du får mig att glöda. Jag säger inte vem jag är. Vill inte bli till obehag. Det har han ju lyckats med sådär hittills. Men kanske så ses vi i Bibeln någon dag. Oj, vem är poeten? Vet inte. Det står inget namn. Nej, för han skrev ju alldeles nyss att han inte vill säga vem han är. Jadufus! Lite senare ses de i Bibeln, men såklart kommer Todd dit samtidigt och Barbie tror att det är han som skickat brevet. Alltså jag pallar verkligen inte ett jävla triangeldrama. Vi vet redan nu att Kevin kommer bli tillsammans med Barbie, så vi bara skippar de här skitscenerna. Barbie börjar nu hänga med poppetjärna och intervjuar dem. Och hon skriver om allt i dagboken. Kära dagbok, Dawn och Reagan är helt med på att göra den här intervjun. Och alla vill ha mina läppglanspennor. Alltså det här börjar bli riktigt löjligt. Mark och läraren fortfarande ingenting. Provspelningen för höstbollen är imorgon. Önskar oss lycka till. För det är ju något man ber sin dagbok om. Så nu har vi då kommit till en av de viktigaste händelserna i storyn. Och vad gör de då om inte klipper förbi den utan att visa den? Hörde du oss? Lät det bra eller? Ni rockade. Ja, jag kan inte fatta det. Nej, det kan inte jag heller. Ni övade bara en gång. Raquel har dock berättat för rektorn om läppglanspennorna. Så som straff får Barbie och company sköta disken efter maten. Jag fattar inte att Raquel skvallrade. Det kan jag. Jag är van vid att hon förstör mitt liv. De kan ju omöjligen hinna diska allt det där. Det borde vara ett stort berg med disk där rullbandet tar slut. Men där är det bara ett hål. Så all disk de inte hinner diska hamnar det direkt i soporna eller? Men då plötsligt hör de något på högtalarsystemet. Och bandet som kommer att spela på höstbalen är... Charms! Okej, vilka är de? Vi ska spela på höstbalen! Jaha, så det var deras band. Hette inte det Charm? Charm ska provspela för att få gigget på höstbalen. Båda är ju skitdåliga banna, men ni kan ju bestämma er för ett åtminstone. Det där borde ha hänt typ 2 sekunder in i scenen. Kära dagbok, allt löste sig till slut. Det var rena turen. Rena turen? Och då slog det mig. Allt jag hade skrivit i dagboken hade slagit in. Så nu inser hon att allt har hänt på grund av magi. Men vad av det hon skrivit har egentligen slagit in? Jag önskar bara att jag kunde visa Wexler att jag också är spännande. Nope. 8 minuter kvar innan det händer. Provspelningen för höstbollen är imorgon. Önskar oss lycka till. Det är en jävla stretch att säga att det där var en önskan som slog in. Men fine.
Todd. Han kanske tänker göra slut med henne. Nej, det vill han inte, för det händer inte under hela filmen. Så om man tolkar filmen mycket snällare än den förtjänar, så har ändå bara en av tre saker slagit in. Förutom det har hon bara skrivit om saker som hänt under dagen. Och då är det ju klart att det slagit in, för det har ju redan hänt när du skriver ner det. Så eftersom ingenting har fucking hänt, går hon tillbaka med dagboken till butiken. Stephanie, jag måste prata med dig om dagboken och armbandet. Jag tror att de är förtrollade. Saker man inte säger när man går till affären. Hej, jag skulle vilja lämna tillbaka den här skjortan. Passar den inte eller? Jo, alltså den passar perfekt. Jag tror bara det är en förbannelse över den. Jag är ledsen, du måste förväxla oss med en annan butik. Jag är den enda tjejen som jobbar här. Hold your fucking horses nu. Så kassörskan var aldrig där. Var hon bara någon magisk fe-karaktär som försvann så fort hon gett Barbie dagboken? Det verkade ju som att hon jobbat där länge, för Raquel kände ju till och med igen henne. Hej Stephanie! Så den här personen Raquel handlat hos så ofta att hon kan hennes namn har aldrig funnits. Eller så har butiken varit förtrollad varje gång Raquel kommit dit under flera års tid, enbart för att Barbie en dag skulle komma dit och få en dagbok. Den här logiska luckan är fan ett svart hål som skulle kunna sluka hela filmen bara man tänker lite på det. Så jag tycker vi skiter i det, för det har ju uppenbarligen filmskaparna gjort. Senare sitter Kevin McCreep och redigerar Barbies reportage. Så det är inte bara Raquel som har en slav som gör hennes grovgöra. Vill du använda klippet när Reagan kallar den där tjejens klänning för potatissäck eller det när Dan filar naglarna under ett prov? En bättre fråga här. Varför har du smygfilmat en tjej under ett prov? Och förresten, ett reportage där det klipps mellan två vinklar i en intervju ser inte ut så här i ett redigeringsprogram, utan mer så här. Ifall han då inte lagt på 13 låtar som spelas samtidigt som de pratar, det vet jag ju faktiskt inte. Åh, är det reportaget du jobbar på? Får vi se lite? Visst. Jag ordnar mina kläder efter färg så jag kommer det snabbare på morgonen. Ah, okej, okay, my bad. Barbie visar sen sin sjuka armstyrka. Jag tänkte jag skulle göra en story om vad som krävs för att bli poppis. Som snyggt hår och den rätta jeansen. Men vad som krävs är kanske att man pratar illa om sina kompisar. Vilket betyder att de egentligen inte har några vänner alls. Det skulle jag kalla en bra story. Skulle du verkligen det? Vi avbryter det här inslaget om svälten i Zimbabwe för ett hett scoop. Raquel, som går tvåan på gymnasiet, har inga vänner. Så för att komma närmare de populära bestämmer hon sig för att ge dem lite saftigt skvaller. Nämligen att hon tror att Todd skickar kärleksbrev till henne fast han är ihop med Raquel. Samtidigt ska Tia ha valmöte för, ja det kommer ni väl ihåg, hon ska ju bli elevrådsordförande. Det vill jag inte missa för något. Förutom precis vad som helst. Barbie, skynda dig! Kampanjmötet börjar snart. Kampanjmötet? Kom igen nu Barbie, vi måste gå och prata med Dawn. Jag är hemskt ledsen, men jag måste göra det här. Lycka till med kampanjmötet! Det är ju inte sant. Oroa er inte, vi kommer bli vänner igen om några scener oavsett hur stort rövhål jag är. Efter det här börjar Barbie hänga med de coola mer och mer, vilket går ut över bandets repande. Hon säger att det är till hennes reportage, men vi vet alla att det är för det sweet, sweet gräsmatteprivilegium. Hon berättar om sitt armband för dem. Det låter lite dumt, men jag tror det kan vara typ förtrollat. Kvinnan som gav det till mig försvann, och ända sedan jag fick det så har det hänt saker. Men vänta, vad fan menar du? Är armbandet förtrollat för att hon som gav det till dig försvann? Och det är väl ändå dagboken som gjort att saker slagit in? Filmen heter ju Barbie dagbok, inte Barbie armband. Och slutligen... Så har det hänt saker. Inte konstiga saker, inte otroliga saker, utan saker. Ja, jävlar vad coolt. Coolingarna reagerar dock helt rätt. De skrattar ut henne. Man vet att filmen har misslyckats när man relaterar mer med skurkarna än med huvudpersonen. Lite senare har Wexler tittat på teasern till hennes reportage. Det är lysande! Ett riktigt vågat reportage, Barbie. Jag är imponerad. Mm, kul och så, men jag ser något som kommer hemsöka mina mardrömmar i veckor. Vad fan är det där? En kritvit liten docka? Ska det vara till Barbie-versionen av en Oscar, eller va? Jag börjar sända ditt klipp som en trailer ikväll. Det här leder såklart till att de coola tjejerna inser att Barbie bara utnyttjat dem för sitt reportage. De går tillbaka till Raquel och börjar mobba Barbie ännu hårdare. Usch! Toppen! Jag har senap i skon. Det är inte så illa som den här chilin i min ryggsäck. Så de la en chilifrukt i din väska? Sick prank, bro! På engelska kan ju chili också betyda chiligryta, och det är troligen det de menar. Och det är därför man måste ha koll på kontexten när man översätter, och inte bara direkt översätta skiten.
Lite senare visar Kevin McCreep lite klipp från reportaget. Han har ju för fan snart jobbat på det här mer än Barbie. Jag ordnar mina kläder efter färg så jag kan välja snabbare på morgonen. Jag har en kompis som numrerar sina jeans så ni inte ska få på sig samma par 2 dagar i rad. Är det sant? 5? Det är ingen särskild. Fram med det. Det är 10. Okej, hur fan bytte de vinkel mitt i här? Man fick se tydligt att de bara hade en kamera. Så Kevin måste ju suttit och smygfilmat i buskarna för att de skulle kunna ha den här vinkeln också. Och i biten där man får se det som Kevin senare håller på och klipper så är ju kameran inte ens kvar. Jag ordnar mina kläder efter färg så jag kan välja snabbare på morgonen. Så det här kan ju inte ens ha filmats. Barbie, vi måste prata. Ni kan ju börja med att prata om varför Barbies dörr är en decimeter tjock. Bor hon i ett jävla bankvalv eller? Barbie tror att hon tappat armbandet, men egentligen snodde Raquel det under idrotten. Utan mitt armband så kan jag inte skriva i min dagbok. Jag måste skriva i dagboken, annars kan jag inte göra något alls ikväll. Inte reportaget, inte konserten, inget. Det finns ju ingen anledning egentligen till att hon ska ha ett lås som bara går att öppna med ett magiskt armband. De hade ju kunnat plocka bort det ur storyn så hade aldrig den här forcerade jävla skiten behövt hända. Vänta. Det är ju bara därför det är med, för att den här forcerade skiten ska kunna hända och göra filmen längre. Och dessutom för att de ska kunna sälja mer merch. Och både en dagbok och ett armband. Så ja, det var inget. Nu vet vi vad vår vänskap betyder för dig. Du får din story och jag får ryktet som tjejen som aldrig tvättar kläderna. Vi har bestämt att vi spelar utan dig ikväll. Det blir bättre på det viset. Ja, jo, det blir säkert en bättre spelning utan både gitarristen och sångaren. Nu har det blivit dags för Barbie att visa upp sitt reportage till slut. Kvällens ämne. Vad pågår inom det hemliga sällskap känt som innegänget, de populära ungdomarna, poppisarna? Hemligt sällskap? De är ju för fan inte Illuminati, Barbie. För att få en direkt inblick gjorde jag ett insiderreportage om popularitetens alla seder och bruk. Som jag inte tänker visa. Sanningen är den att det inte spelar någon roll vad de populära säger, tänker eller gör. Det enda viktiga är att du vet vem du är och är dig själv trogen. Ja, kunde det ha slutat på något annat sätt? Tro på dig själv! Japp, där hade vi det budskapet igen. Fuck det budskapet. Tro aldrig någonsin på dig själv, för du klarar ingenting, okej? Okay? Jag bara säger det, ren fakta, okej? Okay? Men för att Kevins veckor av redigering inte ska vara helt bortslösade så visar hon hans 26 stop-motion-filmer istället. För tydligen har de så fullt i tablån på fucking skol-tv att han aldrig fått visa dem där annars. Sen spelar hon lite gitarr för att dränka sina sorger. Alltså, hur många gitarrer har hon egentligen? Hon har den här röda, den blå som hänger i hennes sovrum, en tredje som hon haft i garaget tidigare och lite senare har hon ännu en. En bra elgitarr kan kosta tusentals kronor, så var fan kommer pengarna ifrån? Pengar, det är någonting som man har. Det trodde jag du hade fattat. Men eftersom filmen inte kan sluta innan alla är vänner igen så kommer polarna dit och de har såklart förlåtit Barbie för allt. Bäst för dig att den är stämd, för vi har faktiskt en bal att spela på. Du är också fruktansvärt uselt klädd. Som tur var låg den här saken kvar och väntade på dig. Va? Alltså hur i helvete kan den ha legat och väntat på henne? Den som la undan den var ju Stephanie och de har etablerat att hon försvunnit och att den riktiga kassörskan aldrig ens känt till henne. Så varför skulle den riktiga kassörskan låta den här klänningen ligga kvar och dessutom veta vem den är undanlagd till? Alltså va? Och i samma jävla andetag som de bekräftade att Stephanie funnits och lagt undan klänningen åt henne så försöker de säga att det var inte magi egentligen, det funkade bara för att du trodde på dig själv. Jag hittade aldrig mitt armband och jag vet att det låter korkat men på något magiskt sätt gav det mig faktiskt tur. Det där är en brusten gitarrsträng. Det är det inte alls, den är förtrollad. Kevin, det är ju löjligt. Det är bara en fånig bit metall. Just precis. Jag blir så jävla trött. Bara välj en kliché och håll er till den. Ja, ja, de sticker till balen i en jävla limo. Och innan de ska spela så lägger de några grymma positivt budskap, Burns. Och bara så alla vet så tvättar jag visst mina kläder. Nästa gång någon berättar något saftigt skvaller om någon annan. Tänk så här. En sen. Alltså det här är det mest tafatta skit jag sett. Tänk så här. En sen. Så nu rockar de loss. Och det går såklart skitbra trots att de bokstavligen bara repat en gång i hela filmen.
Jag tror dock jag har en förklaring till det. Hela låten är playback. Seriöst, det finns inte ens någon synt i låten. Trummisen slår bara på virveltrumman trots att man tydligt hör flera andra trummor. Och när hon kastar upp trumpinnen och slutar spela så hörs trummorna fortfarande. Men hon lyckades i alla fall fånga den och spela vidare, vilket hon övat på genom hela filmen. Så den här sketna sidostorien är mer sammanhängande än Barbies story. Och vi har fått se henne öva på det här mer än vad vi fått se dem öva inför spelningen. Alltså, det här måste ju vara någon slags rekord i sugighet. Efter en låt är spelningen över. Alltså, sicket jävla antiklimax. Sen får Barbie tillbaka sitt smycke, dissar snyggpojken och inser att det var Kevin McCreep som skickade kärleksbreven. Vem annars skulle vara knäpp nog att använda bibblan i en dikt? Tycker du jag är knäpp? Helt knäpp. Det är ett av skälen till att jag gillar dig. Jag ska bara gå och spy ut alla mina inälvor. Kolla ni klart på filmen så länge. Om armbandet var förtrollat, helt klart. Måste sluta nu. Det är Kevin som min filmkväll. Vi har kommit till Zeta. Så vadå, har ni kollat på alla filmer som börjar på alla andra bokstäver i alfabetet? Alltså, inser du hur många det är? Hela filmen slutar med att Barbie skrattar åt Kevins jävla skitskämt. Hur låter smassariner? Seppelpaj? Åh, okej, nu vet jag. Chokladkaka, va? Ni förtjänar verkligen varandra. Så det där var Barbie dagbok. Inte ett uns av kärlek las i den här produktionen. Karaktärerna känns lika stendöda som de faktiska leksakerna. Och animationen är så dålig att man blir illamående av att titta på den. Animerarna måste antingen varit extremt lata eller under enorm tidspress. Men oavsett vad så är resultatet patetiskt. Karaktärer syns i bakgrunden ena sekunden och i nästa har de försvunnit. Området runt skolan är helt tomt, gallerian är helt död och butikerna är bara platta bilder för det skulle ju ta för mycket tid att göra dem i 3D. Det står en massa bilar på stranden i början men det är inte en människa där. Barbie har en extra ryggsäck i sitt skåp som hon aldrig använder, antagligen för att de bara hade en och samma 3D-modell till hela skåpen. Folk i bakgrunden hugger sig själva i ansiktet med osynliga bestick, trappstegen i den här rulltrappan bara försvinner i tomma intet. Jag skulle kunna fortsätta hela dagen. Värst av allt är dock storyn. Att den skulle vara tråkig och förutsägbar var ju i sig helt förutsägbart, men stora delar hänger inte ens ihop. Det som driver storyn framåt är att de vill spela på höstbalen, och det allra största hindret som hade kunnat skapa mest spänning är ju ifall de klarar provspelningen eller inte, men det bara klipper de förbi. Det som känns minst genomtänkt är att Stephanie var någon magisk fe-karaktär som bara försvinner. Vad hade varit annorlunda ifall det inte hänt och Stephanie varit kvar i affären? Barbie hade fortfarande kunnat tro att dagboken var magisk och hon hade fortfarande kunnat få sin klänning i slutet. Så det enda detta gör är att skapa 1000 frågor som filmen aldrig orkar svara på. Allt för att de tvunget ska klämma in lite magi. Det är också sjukt oklart hur dagboken ens ska funka. Antagligen så ska ju budskapet vara, om du bara skriver ner och reflekterar över vad du vill i livet så kommer du kunna åstadkomma mer än vad du tror. Och då är ju dagboken inte magisk egentligen utan bara ett verktyg för att förverkliga det Barbie alltid kunnat egentligen. Samtidigt så finns det mycket som talar för att dagboken verkligen är magisk. Men om den är det så funkar ju inte längre budskapet. För då är det ju skitsamma hur mycket man jobbar för att nå sina mål. Har man inte en magisk dagbok, ja då är man fucked. Det är bara en stor självmotsägande röra. Men jag uppskattar i alla fall att det inte var några talande djur i filmen. Och en av låtarna framförs legit av Kesha. Japp, den Kesha. Så filmen får 10 av 10. Yeah, yeah, och vi har fått se henne öva mer på det här än vad vi... Jag måste ta lite vatten.